Hammarbybacken ska bli Sveriges nya året runt destination. Och det vill i alla fall Skistar som nu storsatsar. Stefan Sjöstrand, du är vd, inte anfådd. Springa upp för backen kan man ju redan göra, men berätta om satsningen. Hammarbybacken har ju funnits ganska länge i vår, vad ska man säga, bland våra destinationer. Men nu väljer vi att satsa på året runt. Det kommer såklart bli summerski så du kan åka skidor året runt. Och sen ska du kunna åka i en rollercoaster så att du kan verkligen åka ner typ en riktig nöjesattraktion. Du kommer kunna åka på Mountain Tube. Och såklart kommer vi ha klätterparker och även cykelleder. Så här kommer hända en hel del i Hammarbybacken. Mycket som händer, men den här sommarskidåkningen, är det kronjuvelen i det eller berätta om den? Ja, men det är fantastiskt att kunna få åka skidor året runt, för det är någonting som vi har sett många av våra gäster önskar och vilja göra. Och sen ser vi också att det är väldigt många idrottsklubbar som också vill och söker kanske snö tidigt, men nu behöver man inte göra det, för nu kan man faktiskt göra det här i Stockholm, Skistar Stockholm. Men hur funkar det då att åka skidor på sommaren? Jag har ju själv provat det här på Copenhill i Köpenhamn där vi har ett samarbete också. Och det har ju varit, det var lite utmanande för mig tyckte jag i början. Men det är ganska okej när du bara väl har hittat in känslan. Hammarbybacken, alltså mitt i Stockholm. Vem står för det här kalaset? Ja, det är vi på Skistar. Vi väljer att investera. Vi väljer att investera 40 miljoner i en första batch här och det känns superbra att vi gör det. Vi har ett fantastiskt samarbete med Stockholms stad och idrottsborgarrådet Karin Erlund har varit otroligt supportiv och det handlar ju verkligen om också att sätta stockholmarna i rörelse. Jag tänkte precis fråga, vad är målet? Är att fler ska röra på sig, men vad är målet för er? Ja, för oss är det ju jätteviktigt. Det är ju en del också i vårt klimatarbete, i vårt hållbarhetsarbete. Och jobbar jättemycket mot mål 3, att sätta fler rörelse. I år, när vi presenterade vår rapport förra veckan, så visar vi att vi har faktiskt över 40% fler skidåkare, fler skiddagar i våra ordinarie verksamheter. Och genom att addera till Hammarbybacken som en året runt anläggning kommer vi få ännu mer människor i rörelse. Och det är jätteviktigt för oss. Vad innebär det här då för Skistar? För oss är det ju verkligen att gå ifrån liftbolaget Skistar till att arbeta med fjällturism året runt. Och även i Stockholm så har vi ett litet fjäll och fantastiska toppar. Så att det är härligt att faktiskt kunna få köra året runt. Kostnaden och vad ni räknar med att hämta hem på det här, då vågar du säga det redan? Alltså vi satsade, bestämde oss att satsa på ett runt för 2 år sedan och då sa vi att vi vill nå 100 000 objektsnätter totalt sett och det innebär egentligen att vi satte det på en 3-årsplan. Förra året nådde vi 60, i år ska vi nå 75 och idag har presenterat att vi har faktiskt 40% upp i våra sommarbokningar mot förra året, så det känns jättebra. Jag sprang upp hit, jag tror vi ska springa härifrån, men sista frågan här nu då, när kan det här börja? Tanken är att de första delarna ska öppna till midsommarafton och sen så räknar vi vara fullt öppna i augusti. Och då hoppas jag att kunna få träffa er igen. Tackar. Nu kör vi, kom då! Ja, kom!